Som
alltid tro på. Hur ska de kunna tro på den som de inte har hört? Hur ska de kunna höra utan att någon förkunnar? Hur kan någon förkunna utan att vara utsänd? Det som skriver sköt till det stegen av dem som kommer med budskap om goda ting. Sköt till det stegen av dem som kommer med budskap om goda ting.
till frihet i Sverige. Tack för alla församlingar i Norrköping och i Sverige. Och tack för att vi är förbundna och knutna samman med kristna över hela världen som också firar gudstjänst idag. Även i Ukraina gör de det här fast det är oroligt och otryggt där. Och tack för alla de år som Pingstkyrkan här i Norrköping har arbetat med mission i många länder, men också i Indien, Herre, och Karnataka-fältet i södra Indien. Använd Toruf nu, Herre, att tala Guds ord som inspirerar oss att tro på det här med att ditt budskap och din kärlek och din hjälp, den behöver nå ut i hela världen och att vi hör samman med hela världen. Välsigna var och en av oss här. Hjälp oss att öppna våra hjärtan. Amen. Varsågod, broder Torulf. Ja, jag får tacka så mycket för att jag fick tillfälle att komma hit den här födelsedagssöndagen och fira gudstjänst tillsammans. Torulf Holmberg heter alltså jag som talar idag, och mina rötter går långt tillbaka här i Norrköping. Det faktiskt innan församlingen grundades. Min farfar var nummer ett i församlingsregistret, minnesregistret, och han var som tog initiativ till att det blev en församling här i Norrköping. Och det är 100 år sedan. Ungefär drygt. Mina föräldrar föddes här i Norrköping, båda två. Och växte upp här i Norrköping och drog ut till Kina först och sen till Indien som missionärer. Underhållna av Norrköpings församlingen i alla år. Jag själv föddes här i Norrköping för många år sedan. Sankt Olai står det på mitt pass fortfarande, som födelsort. Det är pampigt, mitt i stan. Och jag har bott här ganska länge. Gått i skola här, tog studenten här, var med i församlingen, mycket aktiv i församlingen. Strängmusik och annat. Och jag jobbade här, mina första jobb här i Norrköping som lärare och annat. Och sen drog jag vidare i livet, men kom tillbaka till Norrköping gång på gång. Och blev så småningom anställd som missionär. 1985 var det, många år sedan. Och sen har jag haft kontakt med Norrköping och fortfarande har jag det. Och igår hade vi ett härligt seminarium här i den här lokalen kring just Karnataka-missionen i södra Indien. Det har lagt ner mycket tid och mycket arbete på under många år. I Matteus 25 finns det en liknelse som handlar om talenterna. Den finns med i ett sammanhang som handlar om tidens slut och slut på verksamhetstiden här på jorden. Och det är en berättelse som innehåller en mening som jag har kommit tillbaka till gång på gång under livet. Det var ju så att en rik man skulle åka bort, och han fördelade sina egendomar på tre förvaltare som skulle ta hand om det när han var borta. Och så försvann han och de jobbade vidare och tog hand om egendomen var den efter sin förmåga. Och sen när han kom tillbaka, ägaren, så fick de redovisa vad man hade gjort. Och två hade skött sig väl, en mindre väl. Men just det här ordet, väl gjort, du gode och trogne tjänare. Du är en god och trogen tjänare. Du har gjort ditt jobb. Det har liksom kommit tillbaka gång på gång till mig.
under många år faktiskt, och också inte minst i samband med den här boken som jag har skrivit på uppdrag av församlingen om just missionsarbete i Karnataka. Den börjar 1941 och sträcker sig fram till 2021. 80 år av trohet, trofasthet, trogen tjänst. Som församlingen har varit med i mesta av det. Och som mina föräldrar var med i troget under många år. Och som individer och som församlingar så förväntas vi att tjäna Herren troget under vår tid här på jorden. Tidigare i Matteus evangelium finns det en berättelse om Jesus som jag har kommit tillbaka till gång på gång i mitt liv. Det står att Jesus, han gick omkring i Galileen och besökte byar. Han förkunnade budskapet om Guds rike. Han botade sjuka. Han befriade människor. Och så det, när han såg människorna så greps han av medlidande med dem, för det var illa medfarna och vilsna som får utan herde. Jesus såg människorna och greps av medlidande med dem. Och jag tror att vi som församlingar och vi som individer och vi som missionärer måste gång på gång göra, lyfta blicken ifrån den inkrökthet som en del av den fallna mänskligheten. Vi tänker på oss själva, sätta oss själva främst och våga se människorna i deras situation. Se deras behov, deras belägenhet, deras vilsenhet. Och det är det vi har fått göra när det är Karnataka-missionen. Den här boken kommer att finnas här ute sen för försäljning av någon som inte har köpt den innan. Och jag kommer att komma tillbaka till lite grann i den här boken, i min predikan här. Om man lyfter blicken mot Karnataka som är ett missionsfält som församlingen här har varit med i många år. Det är ju en delstat i södra Indien. En ganska stor stat. Tänker sig Götaland och Svealand ihop. Med nästan 70 miljoner människor. De allra flesta hinduer. Många muslimer. Mycket få kristna. Så grips man av medlemmar med dem. De lever under ett förtryck som är andligt, med bundenhet som är andlig, en vilsenhet som är andlig. De lever under ett socialt system, kastsystem och andra strukturer som är väldigt bindande, begränsande. Många lider under. Och det finns en starkare och starkare fanatism i landet, i staten, med en hindu-nationalism som existerar starkare, även politiskt, och som kommer med attacker mot kristna och mot andra också, förvrider liksom friheten för folket. Enögt stirrar på en hinduisk nationalism. Om man lyfter blicken och ser folket, ser människorna, så kan man inte undgå att drabbas. Och när Jesus såg folket där i Galileen så sa han, skörden är stor, men arbetarna är få. Be därför skördens herre att han sänder arbetare till sin skörd. Och det är det vi liksom, det är bönen som för oss som församlingar och individer i församlingarna, att när vi ser behoven, då rörs vårt hjärta och vi ber om arbetare för den stora skörden.
Det finns en annan berättelse i Johannes evangelium som också handlar om att lyfta blicken och se. Jesus och hans lärjungar var ju på vandring genom Samarien, det är Johannes 4. Jesus sitter där vid brunnen och talar med kvinnan, men lärjungarna går in i staden för att hämta mat, den ska få mat. När de kommer tillbaka så blir samtal mellan Jesus och hans lärjungar. Och Jesus säger till lärjungarna så här: ni säger att det är 3 månader kvar till skörden, eller kanske 4 månader. Men jag säger er, lyft blicken och se. Se att fälten redan har vitnat till skörd. Alltså den andliga blicken, den andliga verkligheten är annorlunda än den fysiska verkligheten. Och Indien har man ju sett på som missionär och som församlingar under många år som ett svårt och hopplöst fält. Och det har inte blivit lättare, kan man inte säga, med åren. Det var ett ganska begränsad framgång för Guds rike på stora hela. Det var svårt för missionärer, vi ser ju ofta från vårt perspektiv, missionärsperspektivet, att få visum under många, många år. Idag går det inte alls kanske att få visum till Indien. Och vi ser hur religionsfriheten blir mer och mer begränsad. Hur grundlagens vackra värderingar går i kras när hindufanatiker sitter nya lagar som begränsar religionsfriheten och som ökar vind i ryggen för fanatiker att attackera kristna och andra. Då ser det omöjligt och mörkt ut. Men det finns en annan verklighet, en andlig verklighet. Om man lyfter blicken och ser så kan man se att Guds ord har framgång de här 80 åren. En titel jag valde för boken här är just Guds ord vann spridning. Guds ord vann framgång, står det i annan översättning. Alltså, det finns en annan verklighet som vi som Guds folk måste se. Och den verkligheten, eller Karnataka, som är ett hårt fält, är ganska fantastisk egentligen. Människans hunger efter Guds ord och efter andlig befrielse är större nu än någonsin. Guds ord har större framgång nu på senare 10-15 år än det har någonsin tidigare. Församlingar växer, nya församlingar grundas. Det är dopförrättningar ständigt. Trots pandemin har man haft dopförrättningar och restriktioner. Man bygger nya större kyrkor, församlingar spränger sina kyrkor. Ungdomar utbildas på bibelskolan och går ut som pionjärer och evangelister och sprider Guds ord i hopplöst svåra situationer. Pastorerna är trogna trots hotet om förföljelse och begränsningar hela tiden. De hittar nya vägar att sprida Guds ord. Guds ord går framåt. Jesus säger så här också, att den som sått och den som skördar kan glädja sig tillsammans över det som sker. Och det är så att Guds verk har ju hållit på väldigt länge i Indien. Och det har varit folk tillsammans. Det har varit flyktingar från Kina, missionärsflyktingar. Edith Svensson kom till Hobli. Och tillsammans med pastor, eller evangelist då, vid Abraham, grundade en församling, den första kyrkan kunde byggas med hjälp av Agnar Holmberg då, i Hobli på 50-talet. Pappa kom in som flykting till Karnataka, och vi som familj också sen senare, från Kina. Och tillsammans med
bröder och familjer och vänner, församlingar i Indien, så har Guds verk byggts upp. Det har såtts och det har skördats. Missionärer, svenska församlingar med förbön och offer och indiska vänner tillsammans har sett till att det är blivit skördetider. Och nu, så här många år senare, kan vi glädjas åt den skörden. Samtidigt som det inte är färdigt än. Fortfarande behövs insatser och fortfarande behöver vi vara med. Skuldra med indiska vänner. Och sprida Guds ord vidare och se hur skörden allt mer mognar. Allt mer blir färdiga att inhöstas. Det finns en annan berättelse som jag vill röra vid. Inte en Jesusberättelse, men en Paulusberättelse. I Apostlagärningarnas läsning som vi gör Paulus och hans arbetsteam, hur de reser i andra missionsresan i kapitel 16 i Apostlagärningarna. De har rest genom Indien, det var knepigt, stängda dörrar och det var lite svårt att hitta vägen. Och så handlar det om Troas, kuststaden på västkusten där i Indien. Och den natten så har Paulus en dröm. Han ser en man, en makedonisk man, eller inte om han såg ut som en makedonier med näsan eller öronen eller kläderna eller dialekten, men något var det som gjorde att makedonisk man som står där och säger: kom över och hjälp oss. Och på morgonen sen när han vaknade berättade det här för sina vänner och så det genast förstod vi att Gud hade kallat oss att resa över till Makedonien med Guds ord, med evangeliet. Och så for de hela teamet och förde evangeliet över till Europa. Jag tänkte visa, eller helt kort här, nämna fem indiska makedonier som jag har pratat mycket med på telefon och Zoom och så de här sista veckorna. Och ge en liten glimt av vad de säger. När det gäller hur de har det och hur de ser det, deras visioner och planer, men också deras svårigheter. Deras rop på hjälp och samarbete kanske. Jag ska ta det lite hastigt här, men lite kort. Passanna, 54 år. Har två vuxna barn. Pastor i Haliangadi sedan 28 år tillbaka. De har en ny stor kyrka som har byggt mest med egna pengar. I flera plan. De har ungefär 250 medlemmar i den församlingen. Och lite utposter. Och de behöver bygga klart själva övervåningen, högsta våningen. Som är så tom idag. Det är ett färdigt rum, men de behöver ha väggar och inredning och så, för att kunna ha mer barnverksamhet och ungdomsverksamhet och också en avdelning av bibelskolan för att kunna träna nya evangelister. De har ungdomar, de har människor som vill gå ut i tjänst, men de behöver utbildas och tränas och starta nya utpostförsamlingar. Och där frågar jag, vad är största hindret? Då säger de, det är hot från hindufundamentalism. Vi har väldigt hårt tryck på oss församlingen. Och det är det största hotet, hindret just nu. Men också behöver vi pengar för att bygga klart kyrkan så vi kan ta de här kurserna, bibelkurserna. Så. Sen har vi mycket problem med villolärare. Nu under coronatiden har många varit hemma och lyssnat på YouTube och kanaler och tv-program och så. Och det är mycket konstigheter som florerar. Men vi behöver ha bra, sund, gedigen bibelundervisning. Det behöver vi ha hjälp med. På
Clem Kamara som många ni har träffat. 66 år gammal, enkling. Kom till Davangere 1978 som pionjär. Fast ingen församling då alls. Han har två vuxna döttrar med familjer. De har en stor kyrka där, byggt till Agne Holmbergs minne. Mycket församling här varit med. Det finns tillbyggen av bibelskolor, salar, lokaler och skement. De har ungefär 800 medlemmar i Davangere. De har massor med utposter. De är stora. Och många av de utposterna har ju grundats, planterats av bibelskoleelever under de här åren. Och vad är det för behov då? Jo, vi behöver utbilda mer ledare. Ledare för församlingens behov, men också för utposterna. Och det är, säger han så här, det är samarbetet med Sverige som ligger bakom vår tillväxt i Karnataka. Er undervisning behöver, mer av er undervisning. Och ni måste fortsätta vara med i den här expansionen i församlingsplanteringen. Solomon, 51 år gammal, har tre unga söner. Kom till Gulbarga som pionjär 1996. Idag har församlingen 150 medlemmar. De har några utposter med ytterligare 100-tal medlemmar. De är mitt uppe i ett överambitiöst kyrkbygge, får man säga. De är klara med bottenplanet delvis. De har gudstjänster där nu. Och då får jag, men vad är planerna framöver då? Vad är visionen? Ja, vi behöver ha fler utposter, plantera utposter. Vi behöver ha en bibelskoleavdelning här i Gulbarga. Vi bygger färdigt kyrkan så vi kan ha bibelskola här också. Och bygga ut vår verksamhet. Och förresten, jag har lärt mig så mycket från er, av er svenskar. Jag har ju jobbat ihop med er på bibelskolan i Davangere i många år. Och jag har hört er undervisa. Jag har lärt mig mycket av hur man just ska undervisa. Så vi är beredda att börja vår egen avdelning här. Men man har inte lokaler. Prakash Naik, 44 år. Har en vuxen dotter. En fru som är en duktig bibellärare också. Kom till Hovinahallagali 2008. Har en församling på mer än 200 medlemmar. De har utposter med 100 medlemmar. Och deras vision är att ha 1000 medlemmar i Hovinahallagali inom 3 år. Hade de då för ett par år sedan. Men så kom pandemin och knäckte till lite grann. Men de växer ju. De har en stor tomt. En kyrka, de har byggt mest med mina pengar. De har börjat bygga lokaler för bibelskola, internat. Ett centrum för Guds verk i den regionen. Mycket förföljelse. Han själv kan inte vara ute i byarna längre, risk för livet. Men vad behöver ni då göra för att fullfölja visionen, får jag? Ja, träna ungdomar. Fler ungdomar. Vi har bibelskola här nu, vi har en klass här nu. Men vi behöver fler. Träna fler. Både för församlingen och för utposterna. Men också behöver vi hjälp ekonomiskt för att kunna bedriva den här verksamheten. Vi behöver bra böcker för bibelskolan. Vi behöver böcker på Kanada, på språket. Vi behöver tillgång till material. Bra material. Och till sist den femte Makedonien, indisk direkt, Ganga Nayak. 47 år gammal, 2 tonårsbarn. Fru Manjula som är en duktig bibellärare, andefylld ledare för Guds verk. De har en stor tomt i Kallakellestaden. De har en stor kyrka som har byggts ut. De har ofta 1000-1200 mötena på söndagarna. De har döpt folk nästan varje månad. Utom under pandemin var det svårare.
De har bibelskola, två klasser på gång. Och i den övre klassen så ska alla ut i församlingstjänst. Alla ska ut och organisera. Ja, men flickan får jag. Ja, men då kan vi pastorsfruar. Då kan vi pastorer, men kan vi pastorsfruar. Men alla ska ut i tjänst. Men vad behöver ni då från Sverige? Vad behöver vi uppmuntra från Sverige? Vi behöver ha eget stöd i era förböner. Vi behöver bibelundervisning. Bed för oss, säger han. Kom över och hjälp. Det går kanske inte att göra, men kan jag vara med och hjälpa? Sida vid sida, arbeta för Guds verk. Förbön. Vara moraliskt stöd för att med en gemenskap. Hjälpa dem i organisationen med att utbilda, träna ungdomar till pionjärarbete för församlingstjänst. Hjälpa till att bygga klart de här kyrkorna så att de kan ha bibelskolor och delningar i dem. Vi behöver litteratur för bibelskolan för församlingarna. Kom över och hjälp. En fråga som jag har fått ganska ofta, jag har också tänkt själv ibland, men inte så ofta, men en fråga som finns i luften jämt, det är det här, är det inte färdigt snart? Har ni inte hållit på länge nog? Alltså? Räcker inte med 80 år? Eller? Vi tänker i projekt, och även missionen är ett projekt egentligen. Ett långt projekt. Den börjar egentligen med två Jesusord för missionsprojektet, missionstillvarvet, två Jesusord. Det första jag vill nämna här är Johannes 20, vers 21. Det här är på påskdagskvällen. Lärjungarna är samlade, lite rädda och osäkra. Och plötsligt så Jesus där mitt ibland dem. Och han säger så här, frid åt er alla. Som Fadern har sänt mig, sände jag er. Som Fadern har sänt mig, sände jag er. Och så andades han på dem och sa, ta emot heligande. Missionsprojektet börjar med Gud. Det är han som är initiativtagare. Gud Fader själv. Gud blir människa i Jesus Kristus. Eller Fadern sänder sonen in i världen. För att frälsa en i synd fallen värld. En synd fallen mänsklighet. Fadern sänder sonen. Och sonen sänder församlingen, lärjungarna. Med evangeliet. Med budskapet om Guds frälsning. Var och en som tror på Jesus Kristus ska få syndernas förlåtelse, bli rättfärdig, bli räddad, frälst, få evigt liv. Sonen sänder oss med det budskapet. Men vi behöver också den helige ande. Guds ande, Jesu ande, den helige ande ser till att uppdraget kan fullföljas, kan utföras. Att det blir genomförbart. Aine berättar ofta om sitt möte med den helige ande, eller tvärtom andens möte med honom. Han hade planer på att bli, han gick på Stockholms universitet, högskolan. Och tänkte bli akademiker, lärare. Men mötte Guds ande, öppnade andedopet. Och hans
liv, hans inriktning förändrades. Och ett halvår senare så var han missionär på väg ut till Kina. Och det är många som har samma upplevelse, säkert flera av er här, att när Guds ande kommer över er i er liv, då blir det här uppdraget, missionsuppdraget, evangelisationsuppdraget, levande, brinnande och också genomförbart. Anden kallar. Anden utrustar, anden vägleder, anden ger kraft, anden ger uthållighet och vishet. Tag emot helig ande. Det andra Jesusordet, som också är liksom startskottet på missionens tidigare på missionsprojektet, är det kända, den här missionsbefallningen från Matteus 28. Det inspirerar sig kanske ett par veckor senare mellan uppståndelsen och himmelsfärden, då Jesus möter sina lärjungar och säger: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andens namn och lär dem att hålla alla de bud jag gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Det här är ett uppdrag inte bara för lärjungarna utan också för församlingen, för oss som är lärjungar idag naturligtvis. Uppdragsgivare är Jesus själv. Uppdraget gäller alla jordens folk. Och uppdraget varar till tidens slut. Slutet på den här liknelsen om talenterna är ju att Herren kommer tillbaka. Och slutet med berättelsen om missionens uppdrag, missionsprojektet, är att Jesus kommer tillbaka. Om du vill veta eller kolla upp om vi, hans lärjungar, hans förvaltare, har varit trogna vårt uppdrag. Under hans tid borta från jorden. Bra, du är en god och trogen tjänare. Du har varit trogen i det lilla. Jag ska anförtro dig mycket. Gå in till glädjen hos din Herre. Herren kommer tillbaka. Och tjänarens, vårt församlingens uppdrag är slutfört. Och det är först då som det är klart. När man kommer tillbaka till det här tema för den här helgen är ju Karnataka-arbetet. Den här delstaten som är en utmaning i södra Indien för oss. Så är det uppdraget inte slutfört förrän Jesus kommer tillbaka, så är det. Och vad vi ska göra det vet vi inte, men vi ska vara med i det uppdraget. Ja, ingen vet ju hur många år som återstår. Men det är inte det som är frågan egentligen. Frågan är troheten i uppdraget. Uthålligheten. Är vi trogna och goda tjänare? Till tidens slut. Herre, du har hört mina enkla ord här. Vi ber, jag ber att du ska låta dem få växa in i våra liv och påverka vår tillvaro. Kom med din härlighet, din kraft, din ande, din vishet. Kom med passion, kom med öppnade ögon, med lyftblick, med brinnande hjärtan in i våra liv, Herre. Och hjälp oss att vara goda och trogna tjänare så länge vårt uppdrag varar.
Jag ber i Jesu namn. Amen. Thank you.